Mats är bästa bossen som vi någonsin haft. Tidningscirkusattar han skickligt och erfaret. Massan levererar, driver BT med kraft. Alltid cool och samlad med Smålens distans. Alla redaktörernas klagomål och tjafs, det vänder han till coaching och peppning i ett nafs. Och se så många titlar han krattat för ett i manegen. Topphälsa, tara, glamour, rem och automat. Det var fru Adamo som tog honom till oss. Då en okänd kille med näsa för businessen. Alltid snäll och vänlig om man får sig ett bloss. Får han inte det kan stubinen bli kort. Lockades från bilvärldens motor och bensin till kvinnosfärens östrogent fyllda magasin. Och se så många titlar han krattat för i manegen. Your Life, Amelia, Paffen och Gård och Torp. Karlsson är tydlig, ingen flummig profet. Raka rör och ärlighet skippar intrigerna. Mats är lite hemlig, man kan säga diskret. Väldigt få skandaler om honom man vet. Åker helst i landet och snickrar vid sin pool. Och strandlivet i sitt gäst, det tycker han är cool. Och se så många titlar han krattat förut i manegen. Damer.